vilken jävla månad. Har det här blivit ens nya favoritmånad? Jag tror det. Välkomna till en ny vlogg ska jag säga. Jag kände bara att jag var tvungen att gå ut och andas lite här innan vi ska sätta oss där inne och svara på massa Q&A-frågor. Så kul! Mitt förra avsnitt kom upp senare än vad som var tänkt, så att när jag nu måste spela in det här har det liksom inte hunnit dimpa in så mycket Q&A-frågor. Så att jag gjorde en story på min Instagram där jag fått massa frågor. Så att om du har ställt frågor på min förra video och undrar varför tar du inte upp dem idag, så är det på grund av det. Men vi kanske hinner göra en till Q&A. Eller så hinner jag svara på de frågorna i en annan video. Men jag måste bara njuta av det här vädret. Det är så härligt. Det tycker Moon också, som står här nere och äter kottar. Hennes nya favoritgrej. Är det gott, Moon? Mm. Nej, men vi går in helt enkelt. Svara på de här frågorna. Jag har gått in i vecka 37. Hörrni, snart är hon här. Alltså nu har jag kollat igenom mina vloggar, jag hittar inte den här vloggen, men jag fastnar ju i timmar på att kolla på mina gamla videos ibland. Det är ju så kul att ha kvar allt det här. Jag har en YouTube-kanal som inte är så aktiv nu, men för 2 år sedan framförallt, då var jag sjukt aktiv och det finns så mycket härliga vloggar. Så om ni vill gå in och kolla mitt liv såg ut då, det är liksom allt möjligt, så hittar ni den. Josefin Dahlberg söker ni bara på. Men jag hittar inte den här vloggen som hon sa i alla fall. Men jag minns ju att jag var hos en spådam och att hon sa att jag skulle få en bli gravid om 2 år. Och det är typ 2 år sedan. En annan rolig grej är då att min mamma gick till samma medium som då sa att så här, min mamma har 3 döttrar, jag har alltså 2 systrar. Och då sa det här mediet så här: du skulle egentligen fått en 4:e dotter som du inte fick, och nu kommer din yngsta dotter att föda den här tjejen. Jag är då mammas yngsta dotter och nu ska jag föda en dotter. Så att egentligen är det här typ min mammas barn, vilket i och för sig är ganska märkligt, eller? Så att ja, det har varit olika medier som har varit inne på att Mio, vår dotter då, är på väg. Och det är hon ju nu. Det är ju till och med väldigt snart dags för att hon ska komma. Så att ja, det här med medium. Jag hade tänkt att man kanske skulle gå till ett medium under de här videosarna, men jag tror inte jag får till det. Det är ju snart är hon här. Veckorna bara liksom flyter iväg. Och just den här veckan har jag haft, jag har öppnat min butik som är helt magisk. Kom förbi där om ni vill komma och hänga med mig. Den ligger på Söder på Krukmakargatan. All info hittar ni på ulamun.se. Och sen så har jag också deadline på min bok. Så att det har varit mycket att stå i nu. Plus att vi ska förbereda här hemma inför Mio och allting vad det innebär. Så jag har inte hunnit med någon medium. Så att jag får nog skippa det. Det är flera som undrar vilka kristaller jag ska ha med mig till förlossningen. Jag har ju inte packat BB-väskan än. Jag har fått min väska. Jag har liksom tänkt att jag skulle packa allt i skötväskan. Och den fick jag igår. Så att mitt mission är att packa den kanske i helgen eller början på nästa vecka. Och då så ska jag också välja ut vilka kristaller jag ska ha med mig. För det ska jag ju såklart ha. Som ska ligga i väskan och som jag kan hålla i om jag behöver lite extra kraft under förlossningen. Men också vill jag ta med mig liksom lite större kristaller. Och så placera ut i rummet så att man får en härlig vibe. Jag tror kanske inte att jag ska ta med mig den här kristallen. Den är lite väl stor. Jag ska visa den för er i alla fall. Eller ska jag ta med den? Och ha den i rummet. Så var en riktig crazy crystal lady. Den här är vår prydnadsametist. Som vi har här framme på vardagsrumsbordet. Ametist står ju för så här peace and harmony. Ska ge sköna vibes. Så därför har jag den här i vardagsrummet. Den är väldigt härlig. Och alla som kommer hit tycker att den är magisk. Och sprider massa härlig vibe. Den här stora ska jag inte ta med mig, men jag kommer framförallt ta med mig en mindre ametist som jag kan ha med mig. För ametist är som sagt peace and harmony, så man känner sig lugn, chill vibes. Och det vill jag verkligen ha på förlossningen. Så jag kommer ta med mig ametist, jag kommer också ta med mig liksom någonting för styrka, en citrin, någonting för förändring, malakit är en bra förlossningskristall. Kanske också med mig en angel aura som är en så här positiv mood lifter kristall. Men vi får se, jag kanske ska göra en video om det här när jag också visar upp de olika kristallerna. Så om ni tycker det är kul får ni gärna kommentera, så ser jag till att göra det innan hon kommer, om jag hinner. Nu ska vi se, har ni tänkt på några fler namn till Mio? Mio kommer inte ha någon mellannamn, hon kommer heta Mio. Vi skippar mellannamnen. Och det är för att vi båda känner att man ska bara hitta på massa extra namn. Jag vet inte varför. Och min kille har inga extra namn, för där han kommer från så har man inte det. Och hon kommer heta Mio Fares helt enkelt. Kort och gott, och vi tycker att det är snyggt, det är cleant, det är enkelt. Och så får det bli.
Hur berättade ni för er närmsta familj att ni väntade barn? Jag berättade först för min kille såklart, samma dag som jag fick reda på det. Och sen så berättade jag och min kille för min mamma och min syster som var här hemma på middag. Och då var jag i vecka 9. Och jag hade kunnat berätta dem, ringa dem samma dag som jag fick reda på att jag var gravid. Men min snubbe tyckte så här: vi väntar, det kan vara skönt att ha, känna att det här liksom verkligen håller och så. Men när vi var i vecka 9 så hade jag min mamma och min syster här på middag ändå. Och då så sa vi det, ska vi inte berätta för dem ikväll. Så då köpte vi kort. Mitt spiritual animal är ju giraff, som ni säkert känner till vid det här laget om ni har tittat på de tidigare vloggarna här på kanalen. Så vi köpte ett kort med en giraff på som också hade en baby giraff på något sätt. Och så var det, öppnade så stod det liksom: hej mormor, vi ses i oktober/Mio. Och hej moster, vi ses i oktober/Mio. Och så skickade vi också en film till min syster som bor i New York. Och sen så berättade vi, så väntade vi typ till vecka 13 tror jag, 12-13. Och så berättade vi för resten av familjerna och mina vänner, mina bästa kompisar. Jag käkade middag med dem. Vi hade skrivit Mio på min mage. Och vi käkade middag, hängde. Och sen på kvällen så drog jag upp tröjan. Så fick de ju fatta helt enkelt att jag var gravid. Och de blev så glada. Så det var jättekul. Hur många barn vill du ha? Jag vill ha... jag vet inte hur många jag vill ha. Men vad jag tror att jag vill ha, så kanske 2-3 om det går. Vore det jättekul. Jag har ju 2 systrar. Mina systrar betyder allt för mig. Vi har stöttat varandra genom livet och allt som vi har gått igenom tillsammans som familj. Och det är, har varit liksom så fantastiskt för mig att ha dem i mitt liv. Så att jag vill absolut ge Mio ett syskon om det går. Och ja, men jag tror så här 2-3 stycken. Det hade varit mysigt att ha en liten flock liksom. Här är någon som frågar om jag har köpt nässpray. Nej, det har jag inte. Ska man det? Här är någon som frågar om jag kommer ha en doula på plats på förlossningen. Och det kommer jag inte. Det här är också en sån grej som jag hade tänkt att jag skulle sätta mig in i och kolla upp. Och att jag tyckte att det lät så här härligt av det lilla jag hade hört om det här med att ha en doula. Men nu har ju liksom tiden bara rasslat förbi och snart är det dags. Så att den här förlossningen blir ingen doula, men det kanske blir det till nästa. Här är någon annan som undrar om jag ska packa ner något spirituellt i BB-väskan, kristaller eller essential oils. Och det berättade jag i förra videon att det kommer jag göra, och som jag sa nu med kristallerna. Så jag hörni, jag får göra en sån här BB-väska video. Ni är så många som vill ha det. Så att jag, det kanske blir min nästa video då. Så packar jag den. Så får ni se vad jag har med mig. Är du nöjd med din barnmorskemottagning? Ja, jag går på Mamma Mia på Söder. Har en helt fantastisk barnmorska som är så gullig. Jag tycker det har varit otroligt bemötande. Jag är där var och varannan vecka och undrar lite vad jag gör där. För att det är så mycket kontroller. Men sen förstår jag ju om man har lite mer komplicerad kanske graviditet. Eller man har mycket frågor och så. Så är det ju fantastiskt att man får så mycket tid. Jag tycker att det har varit... jag blev verkligen chockad över liksom bemötandet. Och att... man får så mycket. Så det har varit toppen. Hur kommer du göra med mammaledigheten som egenföretagare? Jag är egenföretagare, så det är svårt för mig att liksom vara ledig ett år och inte jobba överhuvudtaget. Min kille är också egenföretagare, så att vi har ju möjligheten att kunna hjälpas åt väldigt mycket. Och det kommer vi göra. Vi har båda satt upp hemmakontor, så vi kommer kunna jobba hemifrån när det behövs. Men jag har försökt att så här, rensa mitt schema, inte tagit på mig för mycket deadlines överhuvudtaget. Så att jag verkligen kan ta den tiden jag vill ha med Mio, framförallt i början. Och sen får vi se. Så att jag tänker att jag har tänkt att jag ska vara ledig nu liksom året ut. Och sen kanske börja småjobba lite i januari. I och med att min kille kommer kunna ta henne också. Så får vi se. När kommer ni på att det var dags för barn? Jag och min kille har dejtat tidigare för några år sedan. Och sen blev vi ihop igen för ett år sedan. Alltså ganska nyligen. Och sen så på Bali på nyår så bestämde vi att i år vore det kul att bli gravida. Så vi gjorde en liten, eller framförallt jag, en liten ritual på stranden på Bali på nyårsafton. Och då sa så här: Mio, vi hade redan då bestämt att hon eller han skulle heta Mio. Det var någon som hade en dotter som hette Rio för några år sedan. Och då tänkte jag Rio, Mio, och då tyckte jag Mio, för fan vad gulligt på en tjej. Det, om jag får en dotter någon gång så skulle jag vilja att hon heter Mio, gud vad gulligt. Och då sa jag till min kille och han älskade namnet, och när vi började snacka om barn. Och då sa han också så här: men oavsett vad vi får så kan den ju heta Mio, för som det passar både på tjejer och killar. Så på Bali, på nyår, så sa vi det: Mio, vi är så taggade på att du ska komma, du får komma när du vill, vi är redo. Och då hade ju vi inte alls varit ihop den omgången speciellt länge, men det bara kändes klockrent.
och att såklart ska vi ha ett barn tillsammans. Så att då sa vi det och sen en månad senare så var jag på smällen. Hur ser en vanlig kväll ut hemma hos er? Ja, men nu för tiden så gör man ju inte så mycket. Både på grund av corona så har jag varit lite mer hemma. Inte att vi har varit helt isolerade, absolut inte. Vi går på middagar och sånt där på där det känns okej. Men mycket liksom en vardagskväll så kommer jag väl hem runt typ 6. Laga någon härlig middag. Sen när vi sista tuggan är uppäten så lägger jag mig på soffan. Min kille är pedant. Han tar hand om städningen här hemma, vilket är jävligt skönt. Han diskar undan och fixar. Jag ligger här. Jag är lite gravid och trött. Vi kanske kollar på någonting. Nu har jag ju suttit med min bok på kvällarna. Scrollar lite på Instagram och hela den grejen. Och sen så kanske kollar på någon serie allihop eller ligger och snackar bara. Myser, leker med mun. Alltså vi leker så mycket med mun här hemma. Det kastas bollar, det är jaga, det är mys. Så jag skulle säga att våra kvällar handlar mycket om mun. Hon tar mycket uppmärksamhet och vi älskar att ge henne den. Hur har graviditeten varit än så länge? Jättebra, jag är så tacksam över min kropp och över att den har gått så himla bra under den här graviditeten. Jag har mått jättebra. Jag mådde skit illa i början, jag var skittrött i början. Och bara, jag hade liksom romantiserat det här med att vara gravid och kände att jag kommer älska att vara gravid. Och sen så bara mådde jag piss och bara fan, det här var ju så segt. Så jag blev lite så här snopen typ. Men från vecka 13 så har jag mått bra. Och nu mår jag fortfarande väldigt bra. Även om jag börjar känna mig lite tung. Det har börjat bli svårt att sova på nätterna. I natt så var jag uppe ganska mycket. Och sen till slut vid så här 6:30 bara, jag går upp för jag kan inte sova. Och det är lite segt, men herregud, det är verkligen helt ok för att jag har fått må så himla bra. Det ska bli spännande att se om jag blir gravid igen och se om det blir annorlunda. Vissa säger att det kan vara så sjukt olika. Har du haft ont i ryggen eller ont i revbenen? Jag trodde att det skulle bli värre med tiden. För att i mitten av graviditeten hade jag så ont i ryggen, alltså i ländryggen, att jag trodde att den skulle gå av. Men jag har typ inte ont i ryggen längre. Jag vet inte riktigt vad som har hänt. Att, alltså jag gick och hade så ont i ländryggen så jag trodde så här. Alltså nu kommer, när jag gick ett steg, bara, nu kommer min rygg knäckas och jag kommer falla bak. Alltså så att min kropp kommer dubbelvika sig, så kändes det. Men så tänkte jag så här, fast skinnet kommer inte kunna strama så mycket så att jag kommer liksom stanna på vägen för att skinnet tar emot. Alltså det var verkligen min känsla. Jag trodde att min rygg skulle gå av i ländryggen för att jag hade så jävla ont. Och tänkte bara så här, gud, om det gör så här ont i början eller i mitten av graviditeten, det kommer bara bli värre och värre, som att jag blir tyngre och liksom får större mage. Men det har blivit bättre. Jag blev också, jag gjorde lite mer, tränade ryggen lite mer, alltså också så här lite pilates diagonala övningar. Jag tror fan att det är det som har hjälpt, plus att jag stretchar ut ryggen ännu mer än vad jag brukar göra. Genom yoga liksom på morgonen och verkligen sträcka ut. Så att det är mina bästa tips till någon som är gravid. Se till att göra sådana övningar. Yoga, sträcka ut, det gör så stor skillnad. Hur tänker du kring din kost under graviditeten? Det här har jag ju gjort ett avsnitt om, så det kan ni hitta tidigare här på Gravid för vecka kanalen. Där jag både visar upp också lite recept på det jag äter och hur jag tänker kring det, så spana in det. Hur ställer du in dig mentalt för förlossningen? Ja, som jag sa i förra videon, jag försöker hålla mig lugn, jag försöker göra min meditation, andas. Min kompis skickade till mig igår en jäkla video, för hon var inne på förlossningen. Hon ska föda hon är beräknad dagen efter mig. Men hon var inne bara för att liksom checka läget. Och då så hamnade hon bredvid ett rum där en kvinna låg och födde. Och hon skickar en video till mig på, så att jag ska höra hur den här kvinnan skriker. Och den här kvinnan skriker så här: aj! Alltså hon skriker verkligen aj. Och det, alltså man hör i hennes röst att det här gör så ont. Så jag var så här, varför skickar du den här videon till mig? Fan! Alltså jag tror inte liksom att, jag vet inte om jag har förberett mig, men jag känner mig rätt lugn, jag känner mig ändå taggad på att göra den här grejen liksom. Jag fattar att det kommer göra fett ont, men jag känner mig ändå liksom stark. Och försöker att inte noja upp mig liksom, för det tror jag kan mentalt göra att man blockerar och ja, men har för mycket rädsla. Så att försöker ändå så här, jag är stark, jag kommer klara det här, andas lugnt, behålla lugnet, hålla mig grundad. Så det är det jag försöker göra. Jag pratade ännu mer om det här i förra videon som vi la upp förra veckan här på kanalen, om hur jag känner inför förlossningen. Så spana in den om du vill veta mer om hur jag förbereder mig och vad jag gör och hur jag känner inför det.